Hej! Välkomna tillbaka till en ny långsam svenska video. I dagens video ska vi lära oss namnet på många vanliga svenska djur. Vi kommer att börja med några vanliga däggdjur. Bäver. En bäver, flera bävrar. Jag såg en bäver igår. En igelkott, flera igelkottar. Igår när jag gick ut såg jag en igelkott under busken. En räv, flera rävar. Ibland kan rävar springa ut framför bilen i mörkret. En mus, flera möss. Lägger man fram en liten bit ost så kan det komma fram några möss. En älg, flera älgar. Skogens konung är älgen. En ekorre, flera ekorrar. Ekorrar kan hoppa mellan trädgrenar. En varg, flera vargar. Människor blir ofta rädda när de ser en varg på sin tomt. En fladdermus, flera fladdermöss. Det är inte ofta man ser fladdermöss flyga förbi utanför fönstret. En grävling, flera grävlingar. När jag var liten hade vi många grävlingar runt vår tomt. En björn, flera björnar. Man ska aldrig väcka en björn som sover. Nu går vi vidare till några vanliga fåglar. En uggla, flera ugglor. En uggla kan vrida huvudet ett helt varv. En gräsand, flera gräsänder. Man ska inte mata gräsänder med bröd. En svan, flera svanar. Svanar är väldigt vackra djur. En fiskmås, flera fiskmåsar. Fiskmåsar skriker väldigt högt. En örn, flera örnar. Örnar är väldigt stora fåglar. En domherre, flera domherrar. Domherrshanar har väldigt röda bröst. Nu går vi vidare till några vanliga fiskar. En abborre, flera abborrar. Abborre är en väldigt vanlig fisk att fånga när man fiskar. En makrill, flera makrillar. Makrill är en väldigt liten fisk. En gädda, flera gäddor. Gäddor kan se lite läskiga ut. En lax, flera laxar. Lax är min favoritfisk. En ål, flera ålar. Ålar är väldigt lika ormar fast i vatten. Och sist men inte minst så kommer vi gå igenom husdjur och tama djur. En hund, flera hundar. Jag har en hund som heter Mennes. En katt, flera katter. När jag växte upp hade vi många katter. En iller, flera illrar. Det ser ganska roligt ut när folk går ut och går med sina illrar. Ett marsvin, flera marsvin.
Jag hade vänner när jag var liten som hade marsvin hemma. En sköldpadda, flera sköldpaddor. Sköldpaddor kan bli väldigt gamla. Ett får, flera får. Får har väldigt fluffig ull. En häst, flera hästar. Det finns både vilda och tama hästar i världen. En ko, flera kor. Kor kan kissa väldigt länge. En get, flera getter. Getter är väldigt bra på att klättra. En höna, flera höns. En tupp, flera tuppar. När jag växte upp hade vi många höns, men oftast bara en tupp. Annars bråkade de med varandra. Och det sista djuret för idag är en gris, flera grisar. Det sägs att grisar är ännu smartare än vad hundar är. Det var allt för dagens video. Jag har både svensk och engelsk undertext, antingen här på YouTube eller i ett dokument som ni kan ladda ner. Länk till det dokumentet finns i beskrivningen. Jag har även gjort en ordlista där ni kan se de svenska orden och de engelska orden som vi har gått igenom idag så att ni kan öva lite extra. Lycka till med att lära er de svenska djuren, så ses vi i nästa video. Hej då!